Vad smyger vi på? På en hare. På en hare? Mm. Ja, mitt minnebat. Dit. Och då när vi slämmer med honom. Då låter han mig kunna efter haren. Och jag fångar haren. Med bara händerna? Ja. Jag vet inte hur mig vi tar från min hår någonsin. Okej. Har du får väster ut? Vad gör vi nu då? Vi väntar tills Hara kommer. Det är inte. Det är inte.